I Gudrysan så har vi mineral som kallas för solstenen. Det gör så att vi kan tillverka lampor. Och det gör så att vi kan sälja det till andra länder så vi får in pengar i vårt land. Och vi har två kända företag. Den ena heter Forskarna AB. Och de forskar ju om solstenen då. Och så har vi som kallas för Gudrysan AB. Och de tillverkar lamporna från solstenen. Gudrysans AB är ett väldigt bra företag i vårt land. Det hjälper väldigt mycket i vårt land för att vi får in väldigt mycket pengar ifrån dem. Och ja, det var. Okej, jag ska berätta om Gudrysans klimat. Vi har väldigt unikt klimat i vårt land. Det är mellan 25 till 35 grader året runt. Vi har väldigt fin kust med väldigt fint stort hav. Och väldigt långa och fina stränder, mjölstränder. Vi har väldigt stor hotell för turism, eller vi har stora hotell för turismen. Och för att få hit turism har vi en välkänd cirkus och ett välkänt lag i både beachvolleyboll och strandfotboll. Och genom det ska vi få hit turism och ja, det var det. Specialmat i Gudrysan, eller nationalmat, är kyckling och ris med en het sås som sätter lite sting i maten. Väldigt gott. Ovanligt djur är en jaguar, eller albino jaguar, och den ser ut så här någonting. Så. Och, det finns bara tio i världen och alla bor i Gudrysan. Och det är ett heligt jul för oss i Gudrysan.